365 miljarder kronor ska delas ut på Stockholmsbörsen. Här är tre tips när du ska köpa utdelningsaktier. Tips ett, kolla upp att bolaget gör vinst. Här har vi ett bolag som har gjort vinst och de har 1 miljon kronor i kassan. Den här miljonen ger de till aktieägarna i form av utdelning. Nästa år så måste det filas på med nya vinster för att nya utdelningar ska kunna komma. Kommer det inga nya vinster, då kommer det inga nya utdelningar. och Då är inte utdelningen hållbar, så håll koll på att bolaget gör vinst. Tips 2. Kolla in direktavkastning, men var försiktig. Direktavkastning är att vi tar utdelning. Sätter vi får 5 kronor i utdelning, aktien kostar 50 kronor. Det ger oss 10 i direktavkastning. Vi får helt enkelt 10 utdelning för varje aktie vi har. Men 10 det är ganska hög direktavkastning. Då ska man vara lite försiktig. för Det det kan vara så att det är Ett företag som har två fabriker en dag så säljer de ena fabriken. Och då får de jättemycket pengar i kassan, och det delar de ut till aktieägarna. Men nästa år ja, då är fabriken såld. Det är inte så att de kan inte sälja en fabrik en gång till. Och därför så är utdelningen inte hållbar. Så när det är hög direktavkastning, var försiktig. Läs på varför den är hög. Innan vi går in på tips 3, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige så får du såna här korta, bra utbildande videor direkt i ditt flöde. och så blir Jag blir jätteglad när ni följer! Men Tips 3, bli inte lurad av dig själv. Kolla, Här är SBB-aktien. Har man ägt den de tre senaste åren har man fått massa utdelning. Men om man tror att man blivit rik på de här utdelningarna, då lurar man sig själv. För att Samtidigt har aktiekursen fallit 86 och utdelningarna täcker inte i närheten av det här kursfallet. Det du istället kan tänka på det är totalavkastning. Så Du tar med det du får i utdelning, plus minus det du förlorar eller tjänar på aktiekursen. Det ger en mer realistisk bild hur mycket pengar du har tjänat. Nu vet du hur du ska ta del av